Omnicar satte jag en tvåa på. Jag sa förra gången att det bör svänga över mer åt det negativa hållet. Men det vore bra om kanaltaket tas ut och hålls, sa jag. Nu ser vi mer tecken på att kursen håller sig kring det här fallande kanaltaket då, och visar lite tecken på att eventuellt köparna kommer tillbaks. Jag har höjt den här från tvåa till en trea med viss negativ underton och är nu mer positiv än vad jag var förra gången åtminstone.